Qin försvann från offentligheten i juni förra året. Det kom som en överraskning för många eftersom man vid den tidpunkten skulle träffa amerikanska diplomater. Peking gav inga detaljer men sa att han missat några möten på grund av hälsoskäl. Han avskedades från posten en månad efter att ha försvunnit från offentligheten. Peking utsåg Qins föregångare Wang Ji att ersätta honom. Enligt en rapport från Politico ska Qin ha dött av självmord eller tortyr. Xins försvinnande väckte allmänhetens intresse, delvis eftersom kinesiska tjänstemän på hög nivå i Xi Jinpings kabinett har försvunnit en efter en. Spekulationerna har gått höga om varför de har försvunnit. Tjänstemännens avgång tros vara ett tecken på politisk friktion inom kommunistpartiet. Kina tog också bort den tidigare försvarsministern Li Fus namn från försvarsministeriets webbplats på måndagen. Liksom Xin Gang försvann Li förra året i två månader och avskedades därefter. USAs ambassadör i Japan gjorde sig lustig över händelseförloppet på sociala medier. På X, tidigare känd som Twitter, jämförde han det saknade tjänstemännen med Agatha Christies mysterieroman. Och så var det bara en. Han skrev först försvinner utrikesminister Xin sedan försvinner befälhavaren för raketstyrkan och nu har försvarsminister Li Changfu inte setts till offentligt på två veckor. Vem kommer att vinna detta arbetslöshetsrace?